Titta på den bollen för Melker Hallberg. Hallberg har vi bort i delen, ett alternativ i Papadiouf, och det var också det han sökte. Men återigen var det Rasmus Elm, men direktpass ser ganska enkel ut. Så öppnar han en grymt fin yta. Titta där! Oj! Nej men oj! Vilken karamell! Och allsvenskan har inte börjat. Nej men oj, vad varm man blev i kroppen. Har ni sett Svante Ingelsson? Nej men tack för den! Ja, det kanske inte i och för sig Pontus Dahlberg säger, men han ser nästan chockad ut. Har ni sett? Han drar en volleykanon som håller högsta världsklass. Ja. Nej, men så går ju inte att göra. Vad är det frågan om, varför har inte allsvenskan börjat, tänker Ingelsson. Det hade ju blivit årets mål.